Hej på er! Kul att få vara med här idag. Mitt namn Linus Valterius, är Product Manager för Bearing Assist och jobbar på SKFs utvecklingsavdelning i Göteborg med bland annat apputveckling, teknologi mot digitalisering. Och tycker att det ska bli väldigt kul att få presentera det vi har gjort här för er idag. Min bakgrund är inom condition monitoring och försäljning, så jag har jobbat mycket med våra industrikunder i Sverige. Och skulle bara dela lite bakgrunden till varför SKF har gjort det här. Och bara det att vi idag träffas på det här sättet digitalt, vi vet världen förändras. Just nu är det väldigt mycket fokus på hur kan vi jobba annorlunda, hur kan vi träffas annorlunda. Och innan dess pratade vi väldigt mycket globalisering, hur vi ser att förutsättningarna för vår industri ändras. Och det vi såg hos våra kunder just med globalisering och den utveckling som händer och inom underhållsverksamheten, det är att vi ser att det som hänt är att man idag har färre resurser inom underhåll, vilket gör att man har svårt att hinna med. På samma sätt som förut, men inte bara det, utan man ser också ett växande problem med att rekrytera nya mekaniker. Det är svårare att få nästa generation att vara intresserad att jobba med mekaniskt underhåll. Också svårt att rekrytera de specialister man behöver. Svårt att hitta folk som kommer från skolan och faktiskt är specialister på saker som lager och så vidare. Detta innebär också att man har svårt att hinna med förebyggande underhåll, som vi liksom ser medvetenheten om att jobba mer förebyggande växer. Fler förstår liksom vinsterna med det, men man har svårt att hinna med det. Bland annat rapportering, grundorsaksanalyser för att verkligen komma till rätta med problem. Det är svårare och svårare. Och för oss då som jobbar med lager så ser vi att det är ju dessvärre så att mycket av de lagren vi levererar till industrin, de når aldrig den livslängden som de skulle kunna göra. Eller som de är då byggda och designade för att göra. Och jag gillar det här kommentaren vi fick av en av våra kunder inom pappersindustrin. Som sa till oss här att vi behöver inte berätta hur bra era lager är. Vi förstör lager. Det vi behöver er hjälp med det. Hur ska vi få dem till att hålla? Och det var något sånt som jag för egen del tänkte vidare på. Vad, med allting som händer nu, digitalisering, hur kan vi från SKF hjälpa er som jobbar med våra produkter att få dem till att verkligen nå den livslängd som de är beräknade för eller designade för? Och när vi pratar om lager, var börjar vi någonstans? Jo, som Mårten sa, vi vet, första som händer, lagret monteras. Och vi har statistik, vi vet att ungefär ett av sex lagerhaverier i industriella applikationer är på något sätt kopplade till montering, hantering av lagret. Och när lagret monteras fel så påverkar det inte bara lagrets livslängd, utan det har ju en påverkan på maskinens tillförlitlighet, prestanda och så vidare. Så vi bestämde, här vill vi göra någonting. Vi vill titta på och tänka nytt. Hur kan vi göra mer här? Så det vi gjorde var att vi gick ut och började prata med tekniker på pappersbruk, stålverk, hos våra distributörer, hos mekaniska verkstäder, värmekraftverk. Och vi frågade, vad kan vi göra? Vad är era idéer? Vad skulle vi kunna göra på SKF för att hjälpa dig? Och här är några av de här kommentarerna som jag verkligen tyckte var viktiga då. Och först det här var, jag som tekniker idag, jag jobbar med så mycket olika utrustningar, maskiner. Jag kan inte, jag kanske inte ges möjligheten, jag hinner inte vara specialist på varje komponent som jag behöver jobba med. Jag hinner inte vara specialist på lager och hur man monterar dem.
Och nästa kommentar var ju när de här killarna sa att ja, varför bygger ni inte bara en app där vi scannar produkten, lagret och får all den informationen som vi behöver för att göra rätt? Ja, det var ju en bra idé. Det lät väldigt enkelt. Och de sa också att vi vill ju jobba mer digitalt, men liksom saknar verktygerna. Sen ner i själva liksom det här momentet att montera lager så sa de också att det är en utmaning. Även om vi vet att SKF har instruktioner så innebär det oftast ett avbrott i själva utförandet. Där vi behöver lämna maskinen, kanske gå tillbaka till kontoret, gå in på en hemsida, hitta en katalog eller bläddra i en perm. Det är liksom inget bra flöde. Där har vi ett behov. Att kunna få instruktioner och information vid rätt tid på rätt plats. Sen även här när vi frågar de här teknikerna, men vad säger ni om det här då med liksom förebyggande och dokumentera det ni gör? Ja, men det hinns inte med. När ska vi göra det? Ska vi liksom, när arbetsdagen är slut, ska vi sätta oss vid en dator då och börja skriva allting? Det är ju liksom inte, vi hinner inte. Det ges inte utrymme för det. Vi måste åtgärda fel och jobba. Det är det vi behöver göra. Sen är det en ganska intressant grej också det här när vi börjar fråga om en dokumenterar ni ingenting? Jo, vi tar foton, vi skriver anteckningar. Men det gör man ofta på sin egen telefon. Man kanske har ett eget anteckningsblock och där uppstår ett problem då när en tekniker börjar att demontera maskinen. Sen är det skiftbyte, en annan tekniker ska slutföra jobbet och då ska man liksom få den första personen ska skicka bilder, smsa, kanske skriva ner anteckningarna till sms, skicka det och de sa att här har vi liksom inget bra verktyg för att dela information som vi tar kring monteringen och dela med kollegor. Så de här inputen tog vi med oss och sen jobbade vi iterativt med de här teknikerna för att bygga det som idag då är SKF Bearing Assist. Och hela ambitionen här som vi försökt uppnå det är att med den här appen så ska du kunna montera lager snabbare och enklare men också säkerställa att det blir rätt. Du ska kunna öka din kompetens kring lager och montering med hjälp av appen. Men också öka samarbetet med kollegor och dela information och anteckningar kring lagermontering. Och genom då bidra till ett effektivt mål med högre driftsäkerhet i er anläggning. Där är ambitionen och där vill vi nu fortsätta jobba tillsammans med er som kunder och bygga vidare och utveckla detta till något riktigt, riktigt bra. Så det var lite bakgrunden till projektet och nu tänker jag att vi ska dyka in rakt in i appen och istället titta på hur det ser ut, hur använder man den. Så vi har förberett här för att säkerställa att det ska funka. Så har vi en demo här. Och först måste du givetvis ladda ner appen. Och när du har gjort det så hittar du den på din hemskärm. Med den här ikonen ser här ett lager med lite skiftnyckel. Och den startas ju som alla andra appar. Och först det här lite kort information om hur appen fungerar. Sen så kommer du få välja här hur vill du använda appen. Med ett konto eller utan konto. Du kan använda den utan konto. Men för att få alla funktioner i appen så är den designad att du skapar ett konto som du ser här. Bara några korta fält. Du kan också godkänna att vi faktiskt får kontakta dig med tips och uppdateringar om appen. Och det är ju för att komma åt alla funktioner. För att komma igång snabbt här så har jag förberett ett demokonto här som vi ska titta på. Så jag loggar in här med mitt användarnamn och lösenord. Och kommer då till första skärmen i appen. Den heter Bearings och tanken här är att du vill hitta ett lager eller du hittar information om ett lager snabbt och enkelt. Skulle säga att det är inte nu du ska montera lagret. Du kanske står i förrådet och bara vill hitta
information snabbt om ett lager i en kartong. Och då finns det tre olika sätt att hitta information. Det första är att vi använder den inbyggda kameran. För att godkänna att appen använder kameran. Också lite information. Och så kan vi scanna streckkoden på lagerförpackningar. I dagsläget är det bara lager, men du kan scanna en SKF-kartong och få upp informationen om lagret. Och det är grundläggande information, dimensioner, bilder. På de lagren vi har bilder så visas det. Också en enkel checklista vad man bör tänka på när man monterar lagret. Du kan också skriva in beteckning, kanske du har ett lager utan förpackning. Eller du söker, kan du skriva in beteckning och du ser här, allt eftersom vi skriver in beteckningen så ser vi de sökresultaten som matchar. Och här kan vi välja en lager igen och visa informationen. Så det var andra sättet. Tredje sättet, det är att vi kan använda den här knappen som heter filter. Och då tänkte jag att du har ett lager vi har plockat ut ur en maskin och beteckningen är borta. Och vi behöver kunna identifiera vad är detta för lager. Då kan du använda den här funktionen och skriva in måttena på lagret du letar efter. För att då filtrera fram de produkter som matchar de här dimensionerna. Och nu ser vi då att här har vi mer än 50 träffar. Så att det är väldigt mycket lager. Då kan vi också filtrera på vilken typ av lager. Så väljer vi ett exempel cylindrisk rullager så ser vi att då finns det tre lager. I detta fallet säger vi att det är en elmotor så det är största sannolikhet ett spårkullager. Så då väljer vi det. Och vi ser här nu då att vi har en lista på 32 möjliga varianter. Ganska lång. Det du kan göra här är att även skriva in då delar av beteckningen. Du kanske kan läsa några delar av beteckningen på lagret eller du vet att det här lagret ska vara ett 2Z-lager med plåttätningar och ett C3-glapp. Och på så sätt då filtrera sökningen baserat på dimension, typ av lager och även delar av beteckningen. Okej, kan vi välja igen då. Och du ser även här under den första produktbilden så har vi även en kort beskrivning om då vad beteckningen betyder. Så här var hur du snabbt och enkelt hittar monterings eller information om lager. Men om vi tänker nu att vi ska montera ett lager, då har vi tagit fram den här funktionen som vi kallar Mounting Journal. Och det är här du behöver ha ett konto, för här kommer du också kunna spara information. Och det första du gör är att skapa ett team. Och teamet är för att spara dina anteckningar i en viss grupp. Men även kunna bjuda in kollegor. Och i detta fallet så kan vi döpa det här teamet till valfritt namn. Om det är en avdelning eller en maskingrupp. Det är helt valfritt. Jag döper det nu till SKF Team 1 och trycker Create. I nästa steg då så kan jag välja här nu att bjuda in människor eller kollegor. Personer som jag vill samarbeta med genom att lägga till deras e-mail. Vilket också kan göra senare så vi väljer här skip for now. Vill du göra det i efterhand så går du till den här profilikonen och får upp din profilsida. Och här ser du under team så står det vilka team du är inbjuden till. Om kollegor bjuder in dig så kommer du se flera team. Vi kan också och se vilka personer som har tillgång till det här teamet och även lägga till eller ta bort medlemmar i teamet. Så det var lite kort hur det funkar med team. Och nu ser jag här nu i det här fönstret, det är en ny användare. Det finns inga tidigare monteringar, listan är tom. Så det första vi behöver göra nu är att skapa ett nytt monteringsevent. Och det ser ut så här. Här kan vi då mata in grundläggande information om var vi monterar lagret. Så det första vi gör är att välja vilken asset, vilken maskin ska vi montera lagret i. Och här får du då skapa en maskin. Och under ett asset ID så skulle jag rekommendera att du lägger in ett referensnummer. Kanske samma referensnummer som du har i ditt underhållssystem om ni använder ett sånt.
Så ett ID-nummer på maskinen. Så här kan vi hitta på ett nummer som vi skriver in här då. Och sen har du även beskrivningsfältet där du kan lägga in ett mer beskrivande namn eller en beskrivning på vad det är för typ av maskin då. Och så väljer vi skapa. Och då ser vi här nu att den här monteringen, den loggas mot den här maskinen. Vi kan även lägga in en location, typ vilken maskinområde, anläggningsdel och ett arbetsordernummer. Igen från ditt underhållssystem eller om det är så att du har en kundreferensnummer, ordernummer. Och så kan du justera då vilken dag lagret monterades. Nästa inställning är Share Option. Och här väljer du om det ska vara en anteckning som bara jag kan se. Eller om jag vill dela den med mitt team. Och det här då, vi får den här biten att jag skapar anteckningar. Och de i mitt team kan öppna det här för att komma åt informationen och hjälpa dem om det är de som tar över jobbet. Okej, nu ska vi välja vilket lager det vi vill montera. Så vi trycker på Add Product. Vi väljer SKF Bearing. Och här fungerar det på samma sätt som tidigare i sökningen. Vi kan scanna streckkod och lägga till lagret. Vi kan också trycka på Sök. För att skriva in beteckningen manuellt eller välja ett lager som vi har kvar i historiken och tittat på förut. Om vi nu trycker på lagret här så kommer vi in igen i den här produktsidan som visar informationen. Och skillnaden här nu är att den här checklistan den är aktiv. Så här kan du bocka i vilka steg som utförts, vilket då sparas och visas i dina anteckningar eller i din mounting journal då. Vi kan också trycka på mounting instructions och då kommer vi in i för att visa monteringsinstruktioner. Och första gången här så måste du välja hur du vill montera lagret, vilken metod. Här säger vi att vi har en klämhusa. Vi monterar den hydrauliskt med SKF drive-up-metod. Och det är första gången vi monterar lagret. Standardinställningar. Det är en stålaxel, solid. Vi trycker show instructions. Och här först då så ser du en sammanställning på de beräkningarna du behöver för att montera lagret med drive-up. Men du kan också klicka för att öppna de detaljerade instruktionerna som steg för steg går igenom hur du förbereder monteringen och också hur du utför själva monteringsförfarandet utav lagret. Och så scrollar vi ner här och ser då följer steg för steg. Och även här i ligger då beräkningarna för hydraultryck, uppdrivningslängd som du behöver för monteringen. Och den sista fliken är additional recommendations. Där det står lite bland annat om hur du hittar rekommendationer för smörjmedel och vad du ska tänka på. Hur mycket smörjmedel lagret ska fyllas med vid monteringen. Behöver du uppdatera hur du monterar så trycker du bara på Edit som jag visar här då. Vi går tillbaka. Vi har checklistan ikryssad. Vi trycker tillbaka igen och vi kommer tillbaka till vår journal då, där vi har lagren. Vi kan också lägga till andra produkter. Så trycker vi på Add Products. Så kan vi välja Other Products. Och genom att mata in fritext här så kan vi till exempel lägga till lagerhus, hylsor, tätningar. Egentligen vad du vill som du vill logga ihop med den här rapporten. Då. Så vi kan lägga till exempel ett SNL, lagerhus. Fabrikat SKF såklart. Och väljer att det är ett lagerhus. Och så ser vi då att den dyker upp i listan här. Och loggar vilka komponenter vi använder. Vi kan också lägga till bilder genom att använda kameran. Jag har ingen maskin här så att vi tar en bild på boxen för att illustrera hur det ser ut. Okej, kan du lägga till fler bilder såklart. Längst ner har du också ett anteckningsfält där du kan lägga till anteckningar om
hur montaget utfördes, sensorering, du kan lägga in mätvärden, vilken information som du tycker är relevant eller som behöver finnas med då. Och återigen, information som du vill att dina kollegor ska kunna komma åt gällande det här jobbet. Den här informationen kommer också visas om man väljer att exportera den här rapporten. Som snart ska visa hur man gör då. Så, där har vi fyllt i all information. Och vi kan nu då välja att spara den här rapporten. Genom att trycka på save. Och nu dyker den upp i våra lista då. Och här i och med att du monterar fler lager så kommer du få upp en historik här. Där du också då kan följa historiken på vilka lager du har bytt och när. Om vi öppnar den igen så ser du så här. Och genom att trycka på den här delningssymbolen uppe till höger så kan du skapa en PDF-rapport som du kan dela då via mail, ladda upp till ett cloud eller andra delningsfunktioner. Och vi kan ju också trycka på edit här om du vill gå in och återredigera rapporten då. Som du ser här så är också checklistan nu synlig så den kommer med i rapporten. Så funkar det och när du skapar den här PDF-rapporten, jag kommer inte visa den nu utan jag lämnar det till dig här. Jag hoppas ju nu att du går raka vägen till App Store på din telefon eller till Google Play om du har en Android-telefon och ladda ner appen. Den är ju helt kostnadsfri. Det kostar ingenting att skapa ett konto utan kontot är för att du ska kunna lagra information som är din och att vi kan ha liksom säkerhet på din data. Därför behöver du ha ett konto då. Men det kostar ingenting. Tanken här är att det här är, du använder våra produkter, det här är vår support till dig. Och som sagt, jag hoppas att du testar nu så du hem får se den snygga PDF-rapporten. Som jag hoppas ska kunna hjälpa dig också att snabbt och enkelt kunna dokumentera lagermontage på ett bra och enkelt sätt. Vill du ha mer information så kan du även gå in på vår hemsida skf.com/bearingassist. Där ligger ett Getting Started-dokument som visar på samma sätt som jag har visat idag hur du använder appen steg för steg. Och även var du kan få support om du har frågor gällande appen. Väldigt snabbt. Hoppas att du hängde med trots det svenska språket. Vet ju att ni norskar är mycket duktigare på det här än vad vi svenskar är. Men då ska vi se. Om det är någon som har frågor så har vi ju några minuter till det nu. Vad säger du Mårten? Är det någon som har skrivit några frågor? Ska vi se här. Vi har en fråga. Kan man få tillgång till datan utanför appen? Till exempel via nätläser. Ja, då som appen funkar nu så vill du komma åt den här informationen utanför appen så är den funktionen vi har idag då, det är att du exporterar den här rapporten i PDF-format och sparar den där du vill ha tillgång till datan. Men som ni som känner till SKF och våra övriga produkter för vibrationsmålning och så vidare så har vi ju även andra plattformar och det är någonting som vi har i vår utvecklingsplan. Att vi vill integrera den här rapporten med våra andra verktyg som också då har webbverktyg och nätläs. Så att det är någonting som vi hoppas kunna lansera framöver. Men idag så kommer då datan i appen eller via PDF-rapporten då. Hoppas det besvarade frågan. Linus. Ja. Väldigt bra presentation. Tusen tack för det. Ett typiskt spørsmål som också har kommit. Det är finns alla lagren här i appen? Vilka lager som finns? SKF har ju hållit på nu i över 100 år, vilket gör det lite svårt då att garantera att vi har alla lager med. Så att det enkla svaret är nej.
Dessvärre finns inte alla lager med i appen. Men det vi har fokuserat på det är att få med lager som vi oftast säljer idag. Så att äldre varianter kan kanske inte finnas med eller de har liksom ingen information. Men det är något vi jobbar aktivt på nu att säkerställa också att vi täcker så mycket produkter som möjligt. Och det är väldigt mycket lager med i appen. Den kanske största begränsningen det är på monteringsinstruktionerna. Våran befintliga applikation på nätet som har funnits, den stödjer bara lager med grundbeteckning. Så där är en begränsning idag att man får inte upp instruktioner för alla lager. Men vi hoppas här innan året är slut och göra en stor uppdatering där vi täcker mycket större del av våra lager med även instruktionen då. Ska vi ta den sista frågan också? Kan man konvertera från andra fabrikat till SKF? Nej, inte idag har vi inte den funktionen. Utan det är också någonting som ligger i en eventuell framtid. Men där vi känner att vi vill säkerställa först att vilka funktioner är mest efterfrågade utav våra kunder. Vad skulle ge mest värde för dem? Och språk då är ju en sån sak som har väldigt hög prioritet. Så vi hoppas att kunna få appen på nordiskt språk. Det blir väl troligtvis svenska då, i och med det är det jag kan fixa. Så det hoppas kunna komma. Men idag är det dessvärre bara engelska. Yes! Tack ska ni ha! Linus, då säger jag att vi är ett par minuter på vår tid. Så då går vi vidare i programmet. Ja. Och de av oss som har kommit in nu på sista del, så minner jag bara om webbinarhusreglerna. Det vil være en presentasjon på 25 minutter. Alle er mutet underveis, så post spørsmål i chatten. Så tar vi spørsmålene og svarene helt til slutten. Vi ber dere også om å skru av kamera for de som har på det. Da skal vi gå videre til neste presentasjon. Og det er sånn at 36% av alle lager de havarerer på grunn av for dårlig, for lite, for mye eller feil smøring. Og beregning av mengde og intervall blir ofte gjort med prøve- og feilmetoden. Og få vet at det faktisk finnes et gratis SKF-program. Nå skal vår egen applikasjonsingeniør Trygve presentere smøreberegningsprogrammet Dialset. Vær så god, Trygve. Takk, Morten. Da er vi ferdig med husreglene. Og slik ser Dialset ut når det finnes blades oppe på PC. Vi kommer til å bruke det litt senere i dag. Men det er tilgjengelig på App Store og Google Play i tillegg. Så det kan lastes ned på telefon og nettbrett. Så her ser det mer slik ut. Dialset er et program for å dimensjonere smøring fra System 24. Smøring er viktig, og vi vil gjerne se på hvorfor vi smører. Og da er det sånn at ca. 10% av energiforbruket det brukes for å overvinne friksjonen i maskinen. Så det smøring bidrar da til å redusere friksjon i maskiner. Videre så er smøring der for å hindre slitasje i maskiner, og vi bruker ca. 2,5% av bruttonasjonalprodukt i Norge for å få rette opp slitasjeskader. Som Morten sa, så er det for mye smørefett, for lite smørefett, feil type smørefett. Forurensninger i smørefett, det kan være vann, det kan være luft, det kan være partikler som er årsak til at
vi for tidlig lager havari. I tillegg til det så har vi sett at det bruker blandes smørefett som ikke er blandbare. Og det er ikke gitt at det to smørefett blir noe bedre. Det er ofte så ender det opp med at det ikke smører i det hele tatt. Så hvis vi legger til forurensning eller smuss i tillegg til det Morten snakket om, så har vi oppe i 50% av tidlig lagerhaveri, som da er, kan tilbakeføres til smøring eller feil i smøringssystemene. I vår katalog, MAPRO-katalog, altså vedlikeholdsproduktkataloger, så har vi en oversikt over hvilke smørefett vi har. Og den enkle måten å plukke ut smørefett på, det er å spørre seg, er dette en allmenn maskin? Så er det disse fem smørefettene her oppe som er mest anvendelige. Det vil si LG MT2 er jo veldig vanlig smørefett, dekker de aller fleste behov. Treeren er, dekker da vertikal aksel. Dersom man har spesielle behov, for eksempel biologisk nedbrytbare smørefett, det er krav til det, så er det en liten variant her å velge på. Hvis det er høy temperatur, så er det tre smørefett å velge på. Høy last, så har vi en liste her med smørefett å velge på, og høy temperaturfett er også her nede med fargekode. Cirka 90% av alle lagre fettsmøres, og SKF har vel et smørefett som egner seg til så godt som alle sammen. Også i dokumentasjonen vår, altså i vår katalog, så også på nett, så finnes denne oversikten over hvilke smørefett som er blandbar. Og det man da ser på, det er hvilken såpe som er i smørefettet, og hvilken olje som er i smørefettet. Og der hvor det er små rundinger, der er det, kan det være lønne seg å gjøre en test og sjekke om de to fettene man ønsker å blande faktisk er blandbare. Tar man en liten fettprøve fra hver av fettene og blander utenfor maskinen og sjekker og renner ut i vann, da er det ikke blandbart. Blir det klumper, er det heller ikke blandbart. Og skjer det ingenting, da kan man være forholdsvis sikker på at de to fettene er blandbare. Kravet til smørefilm, det er sånn at for tilfredsstillende smørefilm, den er fra 1 mikrometer og ned til 0,1 mikrometer. Og en mikrometer er en tusendel av en millimeter, så mellom da rullekropp og rullebane så er det veldig liten plass, og det er veldig lite smuss som skal til for å skade overflaten her. Og synker blir smørefilmen enda tynnere, så vil vi få kontakt, metallisk kontakt mellom rullekropp og ring. SKF har et trafikklyskonsept for å fortelle noe om hvilke temperaturer de forskjellige smørefettene egner seg for. Grønn zone, der er det der smørefettet liker seg best. Vi ser på LG MT2, som da er fra ca. 30 grader pluss. Og til en ca. 110-120 grader pluss. Der er det grønne feltet. Blir maskinen varmere, så takler den det i det gule feltet der, opp til en ca. 160-70 varmegrader i en kort periode. Kort periode kan være noen timer. Over dette så blir det rødt, og da er det, kan det lønne seg å bytte til et annet smørefett som tåler den høye temperaturen. Det finnes jo noen smørefett som tåler ganske høy temperatur. Opp mot 250 grader for en kort stund. I den andre enden, altså i den kalde enden, så ser vi det at ned mot en minus 30-40 kuldegrader er det veldig mange smørefett som også kan operere noen timer. Går det veldig kaldt, så kan det lønne seg å smøre med fett som er designet for akkurat det. Typisk vil det være inne i kjølerom og sånne ting.
fryserager. De vanligste etspunktssmørerne for SKF, LAGD, som er gassdrevet. TLFD, som er da batteridrevet. Sitter en elektromotor her oppe på toppen, og et batteri, og smørepatron her nede. Og TLMR, som da er en som drives enten på batteri, eller som man kan kjøre en styrestrøm inn på 12-24 volt inn for å styre denne. Og det er disse som er i hovedsak dialset er designet for å beregne tømmetid på. Gitt applikasjon og lager. Dette skal vi se litt på litt senere. Tanken er at man skal bruke da for eksempel sin telefon og beregne tømmetiden. Man skal stille inn tømmetiden på produktet, smøre system 24, montere, og så er det vi klar for å kjøre og smøre vårt lager. I tillegg til fettsmøring så har SKF oljesmøreanlegg. De ganske små anleggene og til ganske store anlegg til å kunne smøre hele fabrikker. Her er lenken til dialset for å finne den når den er på PC, den vi skal bruke nå for å se på dette eksempelet her, som er en elektromotor, hvor jeg putter inn et sporkullager. Vi har noe fart, vi har litt om driften, vi har litt om temperatur og sånne ting som vi skal legge inn i vår applikasjon, eller inn i dialset for å sjekke vår tømmetid på system 24. Og eksempel 2, som er en vibrerende sikte, som er altså et mye større lager, tyngre lager, og andre driftsforhold også. Sånn, der er dialset oppe, nå har jeg funnet den. Og vi legger inn da det første eksempelet. Dette er altså sporkullageret. Da må vi legge inn dimensjonene på det lageret. Og hullets diameter var 95 mm. Ytterringen var 200 mm. Og bredden var 45 mm. Så forteller vi her borte at det er et sporkullager. Det er inne som default i dialset, men vi kan trykke på pilen, og så får vi flere valg. Det skal vi ta etterpå. Vi kan ta den lille, bitte lille system 24, 60 ml smørepatron. Fettpatron er det i den. Vi kan ha inne uspesifisert fett. Vi endrer farta til den vi hadde oppgitt, 1500 rpm. Og vi sier at den opererer i 24 timer i døgnet. Det kan være en røkgassvift i et anlegg som gjør at vi må ha den gående 24 timer. Vi sa at det var mye smuss, så da går vi til opp og plugger inn mye smuss. Vi plugger inn lav last, for det er det ofte i vifter. Det er sjeldent sjokklaster i vifter, så den lar vi stå på nei. Omgivelsestemperatur, den er gjennomsnittlig. Det vil si at vi kan være inne i et fabrikkbygg hvor vi er over 10 minusgrader og under 40 varmegrader. Vi sa at aksjen var orientert vertikalt. Vi kan velge horisontalt, men vi har den vertikalt. Nå er det sånn at et spolkullager, det må smøres fra siden. Vi kan velge gjennom W33-spor der dette finnes. Og så har vi ikke roterende ytterring, vi har roterende innering. Det vi nå får ut, det er her nede får vi resultatene våre. Vi får beskjed om at lageret skal ha 1,25 gram fett per dag, at temperaturen er normal.
Hvis vi senker temperaturen nå, som vi sa i innledningsvis, at vi skulle ha lav temperatur på denne hvitta, så reduseres fettforbruket vesentlig, så temperatur har ganske mye å si for fettforbruk. Da skal vi stille inn denne lille patronen vår på tømmetid på 3 måneder. Og da skulle vi få ca. 6 måneder hvis vi øker fettvolumet til 125, og det stemte. I tillegg til det så gir Dialset litt beskjed om at når vi har vertikal aksel, så tenk på nøye gjennom tetninger sånn at du slipper å få fettet på plasser hvor det ikke skal være. Det hender at det renner ned i motoren. Det går an å ta ut en rapport for å legge inn i vedlikeholdssystemet. Hvis jeg tar bort denne rapporten, for dette i vårt tenkte eksempel, så trenger vi den ikke. Det neste eksempelet vi skulle se på er en vibrerende sikte, og der var det større lager, 200 mm i hullet, 420 mm i utdelingen, og 138 mm bredt var det lageret. Og nå må vi inn på pilen her og velge å si at dette er et sylindrisk rullager. Når det gjelder sylindrisk rullager, så må vi også fortelle at dette er et serie 223-lager. Det står i eksempelet at det er det lageret vi kjører. Vi kan ha den lille fettpatronen inne og se hva som skjer. Vi kan ha inne uspesielt smørefett. Farten nå, den er oppgitt til 250 RPM. Vi kjører lageret 8 timer i døgnet. Fremdeles så er det høyt smuss i applikasjonen. Det er høy last, den bytter vi til høy. Vi bytter til sjokklaster, det er det, veldig ofte i slike maskiner. Nå så vi at den oppdateres hele tiden, den tømmetiden, og nå ser vi at den nå kan ikke dette brukes lenger. Det skal vi fikse litt etterpå. Omgivelsestemperatur er fremdeles gjennomsnittlig. Aksjens orientering er nå horisontal. Og det hadde faktisk betydning for tømmetiden. Plutselig kunne den lille patronen fungere i vårt eksempel. I tillegg til det så er det slik at vi kan smøre dette lageret gjennom dobbelt. Det gjør vi. Vi er ikke roterende ytterring på denne heller. Men vi har en annen temperatur. Vi har ofte høy temperatur på sånne applikasjoner. Så det putter vi inn. Og vi ser det at det er behov for 4,32 gram per fett. Så da øker vi fettmengden. Og vi kan helt sikkert øke til den største konteineren vi har på 380 milliliter. Og da får vi altså to måneders tømmetid. TLMR er sånn at her bak dette plastglasset her, så er det 8 små brytere gjennomvist her nede. De bryterne, innstillingen av dem, forteller Dialset hvordan det skal være for at du skal få riktig tømmetid når du har putter inn en 380 milliliter container. Hvis vi endrer nå til 120, så kunne den faktisk ikke brukes lenger. Vi kan ta oss og fikse litt på, for eksempel gå ned på temperaturen, bare for å se at det som jeg skulle illustrere er at da skifter disse stilling, disse bryterne. Slik at hvis du stiller inn sånn som vist her, så blir det riktig. Det jeg tenkte også skulle vise deg er, nå er vi veldig, dette lageret har altså en øverste fartsgrense på 250 RPM, så øker jeg den til 300 RPM.
Nå vil Dialset fortelle at vi kjører lagret for fort. Speedfaktor er altså det som går på hastigheten ganger gjennomsnittlig diameter i lagret, er nå 93 000, mens det er 80 000 som er anbefalt for dette lagret. Så hvis du kommer utenfor det som lagret tåler, så vil Dialset fortelle at du er der. Vi reduserer til 250 RPM igjen. Fyllen ikke. Ok. Så har vi sagt at vi skal ha inne et smørefett som heter LGHP2. Og det er et bedre smørefett for dette systemet, for da øker vi smørelengden. Da har vi tømmetid på 3 måneder i stedet for 2. Da skulle vi kanskje hatt inne noe, en liten sånn, for da er vi i prinsipp ferdig. Og det er tid for spørsmål. Veldig bra, Trygve. Tusen takk for fin presentasjon. Noen spørsmål som kommer her. Hvordan vet man at det snakker om low, moderate eller high på de ulike valgene da på contamination og moisture og load? Når det gjelder smuss, så går det mye på erfaring. Hvis man ser at det er mye smuss i omgivelsene, så må man nesten bare bestemme seg for om det er mye eller lite. Typisk røkgassvifter er det mye. Er det inne i et industrilokale, så kan det være veldig lavt. Så det går litt på erfaring. Last går veldig mye på hva slags applikasjon det er. Er det en vifte, så er det veldig ofte lav last. Er det tyngre maskiner, så er det faktisk sånn at man må litt bestemme seg for om det er store laster. Hvis man ikke har lastdata, da går det an å beregne ganske nøyaktig. Akkurat. Og dersom man er i tvil, hva gjør man da? Da ringer man en applikasjonsingeniør i SKF og spør om veiledning. Veldig bra. Hvordan er det med valg av type fett? Det er et veldig godt verktøy som heter Lube Select for SKF Greases, som også er tilgjengelig på nett for våre kunder. Akkurat, ja. Det kunne vi kanskje ha. Skal vi se om det har kommet noen flere spørsmål. Det er det ikke. Det kommer her nå. Vet du, skal vi se. Er disse presentasjonene tilgjengelige på video for å bruke i mekanisk fagmøte i avdelingen? Vi vil sende ut en mail med opptak fra webinarene i dag. Vi vil kanskje også kjøre nye webinarer fremunder, så kan vi dele det. Men du vil få dette på mail opptak i dag, og så får vi se om vi lager en ny presentasjon som kanskje er enda mer akkurat det du pekte ut. Veldig bra. Da ser jeg at klokken er 5 på. Takk for presentasjonen, Trygve. Vi nærmer oss veis ende. Og siden at covid-19 ikke ser ut til å ta slutt med det første, så kommer noen digitale kanaler til å bli viktig for oss fremover. Derfor så ønsker vi også å invitere dere til en virtuell konferanse som vi skal ha i starten av desember, hvor vi skal prate om det som vi kaller Rotating Equipment Performance. Det er altså hvordan dere skal få mest mulig ut av roterende utstyr. Der vil det være case-presentasjoner per type industri,
Det vil være innen metall, prosess, gruve, papir, vind, oljegass, masse mer. Så man kommer inn på konferansen, og så kan man velge hva man vil delta på og høre på. Vi vil også ha presentasjoner der på tilstandskontroll og kunstig intelligens, som er veldig vinden. Og vi vil ha fokus på sirkulær økonomi, da med spesielt fokus på rekondisjonering av lager og olje. Og det vil faktisk også være mulighet til networking. Da vil vi ha rom der du faktisk kan networke. Men det er masse spennende, og dette sender vi ut invitasjoner på. Og vi oppfordrer selvfølgelig alle til å melde seg på her. Da håper jeg at alle fikk noe ut av dette i dag. Som sagt, kontakt oss dersom dere har spørsmål. Og da gjenstår det egentlig bare å si takk for oss, og ønske alle sammen en flott dag videre.